något som låter från raketen. Och det är ju det enda som fattas nu. Där står en räka och där står en fox. Och båda två har körförbud. Den där är väl det enda. Frun får ju ta den där till jobbet och hon har ingen motorcykelkort. Så att ja, och den där har full med möss. Det är både det ena och det andra. Man blir så trött alltså. Men frun ringde precis att det är något som låter från bilen. Det skramlar och det låter som en rallybil. Det ser jag verkligen fram emot. Det blåser som bara den ute. Så jag undrar om det är det hon hör. Ja, du mille, jag ser... lugn och fin! Gasa lite! Det har blivit en rallybil! Ramlar runt och till också! Har du kört sönder den nu? Nej! Du är medveten om att det är den enda bilen vi har som fungerar? Ja du, jag får fixa den här ikväll helt enkelt då. Får gå bort lite och se. Ja, det är rätt häftigt va? Man ser inte dig, du är helt svart. Får sticka ut huvudet. Hej! Hallå! Raketen har kommit inomhus och jag har hissat upp den. Bara rita bort den här. Så. Vi måste byta avgasrör på den här. Och jag måste återigen säga, jag gillar ju de här små företagen som... alltså det är klart att man kan bli sponsrad av Autodoc eller någon annan sån där. Och det är jättefint, det skulle jag också gärna vilja. Men emellanåt så hittar man små sådana här smultronställen där man bara tänker, det här företaget är riktigt, riktigt trevligt. Då. Jag har ett företag som de som hjälper mig med husbilen. Jag har ett företag här i Hör som hjälper mig med gräsklipp. Alltså, små företag, men serviceinriktade företag. Jag gillar dem verkligen. Och det här är också som fixabildelar.se. Är ett företag som de har varit med innan när jag byggde avgasrör på Smarten. Eller bytte avgasrör. För jag skulle bygga den, men det blev det inte. Utan det blev byte istället. Och de har skickat mig ett avgasrör till Pegoiten. Så att, låt oss packa upp det och se. Det är ju väldigt mycket lådor. Men jag tror det är för det har varit ganska... Det är ju ett långt rör. Alltså den är ju inte så lång bilen. Men röret är... Det går ju ända framifrån och hela vägen bak. Låt oss öppna och se vad som ligger i det. Det roliga var... Jag beställde det här igår. Mosse. Och idag klockan 12 så stod det här ute. Alltså det är helt sanslöst. De är från Stockholm, den här fixabildelar.se. De är från Stockholm och jag bor ju i Skåne. Och på en dag, pang, så står paketet här ute. Alltså det är helt sinnessjukt. Men jag förlåter dem. Så. Ska vi se. Hallå? På pension. Just det. På pension så finns det två olika modeller. Det finns en som är delad på mitten. Och så finns det en som går hela vägen bak. Ett rör som går hela vägen bak. Men det blir ju typ, vad kan det vara, 2,5 meter långt eller någonting sånt då. Och så finns det en som är delad på mitten. Jag tror att de har gjort en specialare till mig här. Ja, det har de nog. Vi kollar. Det är i alla fall det främre röret. Här sitter lantasonden. Den nedre lantasonden. Och här är upphängningen. Vi kollar vad som finns i den andra lådan. Det var inget möjligt.
bara släng. Amen. Och detta lär ju då vara själva ljuddämparens upphängning. Amen. Jo. Okej, ljuddämparen. Och här är... De här fixa bildelar, de är väldigt duktiga på just avgaser. Och det här, jag kollade upp priser och sånt där innan jag köpte. Och de hade riktigt bra pris. Men det som jag lurades lite av, det var att i deras system så är det här ett rör. Fast det ser ut som två. Men i andra system så är det två rör. Så, men de var klart billigast på det här företaget. Då. Och jag gillar dem, så även om de inte hade varit billigast så hade jag nog köpt det ändå. Auspuff! Auspuff, det är tyska. Det betyder sånt som man puttar ut. Amen. Ja, pasta för att skruva ihop det. Och denna är förmodligen inte original. Nej, det är det inte. Utan den är till för att skarva ihop det här. För när de ska skicka det så kan de inte skicka ett paket som är 2,5 meter lång. Utan de kapar det och så sätter man på en sån här Auspuff-samlar. I paketet finns en sån samlingschauffräs. Den sitter här nere. Och det är den som klämmer ihop den med den. Och den här brukar gå sönder. Den bytte jag för inte så länge sedan. Så de har redan skickat mig en sån här tidigare. Så det är inte den som har gått sönder i det gamla avgåsröret. Utan det här inne någonstans. Så finns det två fjädrar. Två bussningar. Eller såna upphängningsbussningar. En packning där framme. Och det här var inte så länge sedan att jag bytte de här. Men det var innan det gick sönder. Så att jag har ju bytt dem ganska nyligen. Så de är förmodligen okej, de som sitter på. Men nu fick jag ju nya med på köpet liksom. Okej. Jag vill bara säga det inom parentes också. Jag vill bara säga det att jag har frågat folket uppe på fixa bildelar. Jag gillar ju dem. Och jag vill gärna gynna dem. Det är ett litet företag. Och jag vet inte, jag har en förkärlek för små företag. Och jag har frågat dem om de kan fixa en rabattkod. Och i skrivande stund, eller talande stund, så vet jag inte om de har en rabattkod. Men de har lovat mig att de ska försöka fixa en rabattkod. Och det betyder att om du köper grejer på fixabildelar.se så kommer det finnas en rabattkod längst ner. Och finns det inte så kommer jag skriva längst ner att det blev ingen rabattkod om de nu inte fixar det. Men... om de gör, de var villiga till att göra det i alla fall. De är villiga till mycket där uppe på det bolaget. Det är riktigt, riktigt trevligt folk, ja. Okej, okay. Då kryper jag ner under bilen här så tar vi bort det gamla och så ska du med ner under bilen? Jag är väl så illa tvungen. Du har inte som jag väljer på. Nej. Grejen är bara att jag har ju bara en vagn. Så du får ju ligga på golvet. Jag är lite mer vig än dig. Sånt. Jajamän. Då har vi den. Då tar vi fram vagnen. Jag tar fram min rullvagn. Och så rullar jag in under där. Och så skruvar vi bort det gamla. Och så slänger vi dit där. Jag kan bara innan parentes säga att ni som känner mig privat. Ni vet att avgasrör, det byter jag inte ens på mina egna bilar. Utan jag kör på verkstad med dem för att få det bytt. Avgasrör, jag avskyr att byta avgasrör. Men. Varför? Därför det är så... När man hissar upp en bil så fälls ju hjulen ner om man lyfter den under till med en domkraft. Ja. Och så passar ju avgasröret när du har den upphängt och sen fäller du ner den och så passar den inte. Eller tvärtom. Alltså det är ett elände. Jag hatar att byta avgasrör om jag inte har en lift. Så när jag ska byta avgasrör i min bok så kör jag upp på en lift som är en ramp. Så bilen står så som den ser ut som när den rullar på vägen. För då går det aldrig emot någonstans. Men på den här så är det så pass enkelt så jag tror att jag ska fixa det även här på att den bara står på golvet då. Jag vet inte. Vi håller tummarna. Ja, jag är inte glad för att byta avgasrör, men jag tänker att jag ska göra ett försök i alla fall. Nu är jag inne under bilen. Ah. Jo. Du, kan inte du gå och hämta en 22? Skojar du eller? Jag pallar inte. Ett ögonblick. Okej, först måste vi ha av lampasonden. Och det var inte länge sedan jag plockade av den här lampasonden, tror jag. Så att den lär inte sitta så hårt, hoppas jag.
Annars så finns det en speciell nyckel för det som jag har där borta i lådan. Men ja, det är som det. Vi tar bort den här och hoppas det funkar. Kommer du ofta här? Varje dosk. Så. Och så. Det finns ju två lampasonder på den här. Det här är den nedre. Och jag ska byta den övre lampasonden snart. Men den där är som den ska vara. Så lägger vi dit upp. Och sen är det två 13-nycklar här uppe. Det är två 13-skruvar. Den här bult. Och som man ser så är de helt nya. Det beror på att jag bytte dem för inte så länge sedan. För att fixa bilder eller skicka det. Det är som är för något tag sedan. Vi har med där de har frågat om de hade en sån montagsats hemma. Och det hade de. Så de skickade en sån som är snälla som de är. Så. Då så. Jo. Nu ska jag ha min ölback. Så. Lyfter vi upp röret där och sen åker vi ner i andra änden och plockar av det där nere. Jag gör bara det, du behöver inte filma det. För jag tycker att det är komprimenterande nog att du ska ligga här. Vi måste skaffa en lift. Okej, här är det helt sönderrostat röret. Så det lär ju inte vara något problem att få isär. Annars har jag bytt den här ganska nyligen. Men jag såg ju redan då att det var rostigt. Och sen så har den nu gått sönder lite på något annat ställe här. Och det har ju inte gjort det här bättre naturligtvis. Så jag tror inte jag behöver släppa på den här bulten ännu, så jag tror bara jag behöver vicka på den. Ja. Det var ju enkelt fixat. Så bra satt den. Ja. Rent mirakel eller så inte jag tappade den. Så ja. Och sen är det ju den här, den sitter ju bara i de två gummikillarna där uppe. Där uppe, och där tar jag bara en kniv, eller rättare sagt, du tar bara en kniv. Kan inte du hämta en kniv? Jag orkar inte, jag orkar inte. Jag fixar. Jag kommer just på varför det är jag inte tycker om att byta avgasrör. Får man bli skit? Ja. Au. Så. Det är bra att få ner det här för nu kan jag passa på att putsa till det här lite rost här under. Och annars är den här bilen i princip rostfri. Så att nu skär jag bort dem här. Och sen sätter jag dit de nya och sen trycker vi dit det nya avgasröret. Åh, det dammar. Kan du hjälpa att ta emot där ute? Ska jag hjälpa dig igen? Vad skulle jag göra utan dig? Kolla, här kommer det. Så. Så. Klart. Så kapar jag bara, här. Kapar jag bara rent här inne. Så innan jag trycker dit de här gummi, de nya gummibussningarna. Så slipar jag bara den här rostfärgen lite och sprutar på lite olja så att det bara glider in över där när det är dags. Så. Puh. Yes. Okej, nu har jag hängt upp de här gummichupresarna här. Nu tar vi bara lite olja på dem. Där. Så nu är de flyttbara fram och tillbaka så här. Så då tar vi avgasröret, eller själva ljuddämparen. Och den ska ju, alltså nu ligger jag ju på ett golv, som jag hoppas alla märker. Och du är inte ens? Nej, vi ligger på ett golv. Men normalt sett så har man ju en lift och då är det här ju piece of cake. Men nu har vi ju ingen lift, så det får bli så här. Men i vilket fall som helst så skickar man in den över ramen där. Och sen så hakar man in den så att den sitter löst här. Så. Ska vi se. Så. Och så ska den sitta där. I och med jag har smörjt upp dem här så är det ju inget problem att trycka dit dem. Så. Då sitter avgasröret där. Här ute ska den nu peka neråt. Och här uppe betyder då att de ska peka uppåt då. Så här ska den ju möta det långa röret som kommer framifrån.
Det här är ju ingen rocket scientist, vill jag bara säga. Det är väldigt, väldigt enkelt då. På den här bilen är det ju bara den här dämparen och sen är det ett långt rör fram till katalysatorn. Så att nu hakar vi på det långa röret. Ja. Okej, okay, här har vi ett av skälen till att avgasröret har gått sönder i skarven. Därför att den här bussningen har fallerat. Den har gått sönder helt enkelt. Och det har betytt att varje gång vi har vridit på motorn så har avgasröret slått här och därmed även bak. Vilket betyder att det går sönder. Så att den här måste vi ha bort och sätta dit en ny. Men det finns med en ny sån här i monteringssatsen. Och så ska jag bara hitta den där kniven. Så, väck med den. På med lite olja. Jag har hittat, nu när jag har haft ner avgasröret, så har jag hittat lite ställen där jag ska spruta textil sen, alltså rostskyddsmassa. Vad ska jag göra sen? Så, skickar vi på den där. Så. Och så lite olja där. Så. Så får vi på röret snällt och eller förhoppningsvis. Så att om du vill ha godheten att hämta de två andra rören. Ja, jag studsar upp igen. Då är det bara att haka i den här lite löst här. På vissa modeller kommer det här som ett rör, på vissa modeller som två rör. Men oavsett vad så hakar man i den där först. Och sen så sätter man i den här framme. Och så använder man bulten och fjädern som ser ut, vad ska jag säga. Så, bum. Och så upp med den här uppe. Så. Lantasonden kan jag sätta dit sen. Men nu hänger röret här. Och så ska vi skarva på nästa del. Och här är det som så att de har skickat med en skarvchauffräs här. Skatt, menar du allvar? Den ligger på bordet. Det här kommer att kosta dig. Sorry. Okej, okay. Den här monteringspastan ska man tänka på. Den kan man ju använda i de här skarven. Där. Här ska ju sitta en skarv här. Och sen så kommer ju nästa bit då. Och för att få det här tät så använder man monteringspasta. Och tänk på att monteringspasta får du bara använda efter katalysatorn. För använder du sån här före katalysatorn så kommer katalysatorn, det finns risk att den går sönder helt enkelt. Så det får man inte göra. Men efter katalysatorn inga problem. Det här är ju av det slaget att det torkar så fort att det blir varmt. Så att det bara geggar på lite här. Så, och så har vi nästa del av avgasröret som kommer här. Tur man har så stor mage så det kan ligga på magen. Och tur man det. Så skjuter vi dit den där. Så, tar vi lite monteringspasta på den också. Så, och så skickar vi in den här. Så där någonting. Och så ungefär mitt i där. Och sen här nere. Här nere gör vi samma manöver. På med lite monteringspasta. Tänk så mycket lättare det hade varit om jag hade haft en lift. Jag önskar mig en sån lift. Men för att få en sån så måste vi bygga om garage för det kommer inte aldrig funka. Så. Och så skickar vi in den här. Nu ser man inte det riktigt, men jag skickar in den här i. Så. Och sen skickar vi på den där. Klamman. Den här är ju så konstruerad så den drar... Fel håll. Den drar ihop röret. Jag ska se. Jag flyttar händerna här.
Så. Då har vi bara en sak kvar. Och det är där. Mitt på. Skarven. Om du köper dagarsrör till en Peugeot, Peugeot 107, Citroën C1, eller vad heter den sista? Toyota Aygo. Och du inte har den här skarven, så förtvivla icke. Det gör ingenting. Nu ska vi se. Oj så. Därför att det ska, på vissa modeller så är det här ett stycke, på vissa modeller är det två stycken. Så. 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 Nu så. Kolla så fint det hänger. Nu ska vi bara spänna det där framme och så sätta på lampasonden igen. Nu är klart. 20 minuter ungefär tar det att byta ett sånt här agar. Så har man en lift tar det inte mer än 10 minuter. På den här modellen är det supersimpel. Men eftersom man måste ligga där inne under och krypa omkring så tar det lite längre tid. Men nu har jag haft god hjälp av kameradamen, också kallad frugan, till att hämta prylar, för annars får man ut, in, upp, ner, ut, in, upp, ner, ut, in, upp, ner och sådär. Det har jag sluppit idag eftersom du har hämtat grejerna. Tack. Du hade det gott dit idag. Ja, alltså. Jag låg bara innan njöt av livet va. Så, det vi ska göra nu är att vi ska bara testa om det är tät. Så att vi vevar upp porten och sen så sätter vi igång motorn. Och så kryper jag bara in under och kollar om det läcker någonstans. Och porten skickar vi upp med den. Så. Startar vi. Det är tyst. Men det är rallybil längre. Nej, jag trycker bara in under och känner om det blåser ut någonstans där. Du behöver den bli varm för att det här pastan ska stelna. Pastan är bara extra säker. Du ses. Hutta. Inget med tag. Så enkelt är det att byta avgasrör på en Peugeot 107, Citroën C1, Toyota Aygo. Och det är inte speciellt mycket svårare på någon annan bil. Det som gör det lite lättare på den här just, det är ju det att den är så kort. Och den har bara ett långt rör och en dämpare. De flesta bilarna har ett rör, en dämpare och så över bakaxeln. Och sen en ny dämpare och sen ut. Så det blir lite mer knöligt, men det är inte svårt. Det är bara det att jag har blivit så bekväm med åldern, så att ligga där nere och krypa, det är jag inte jättebegeistrad för. Men det är hyfsat enkelt att göra. Tack till fixabildelar.se. Och jag ska som sagt snacka med dem om en rabattkod. Och om vi får till det så skriver jag rabattkoden här. Eller så skriver jag att det blev ingen rabattkod. Men de har liksom blivit min lilla leverantör av avgåsrörsdelar kan man säga. De var med och hjälpte till med smarten och de har hjälpt till med den här. Och jag tror att jag kommer ha mer med dem att göra i framtiden. Det är riktigt, riktigt trevliga människor. Sådana vill jag gärna stödja, även om det är ett litet företag. Det spelar inte med någon roll. Ne? Jag stödjer gärna dem. För att man kan också bara gå till en av de stora drakarna och så be att få en massa prylar. Men jag gillar de här små företagen som har lite serviceanda. Där man kan ringa en fredagkväll och så fixar de det. Fantastiskt. Tusen tack till fixabildelar.se. Och tack till dig som åkade krypa runt här nere under tillsammans med mig. Och tusen tack till dig som fixade det. Ja, precis. Ja. Det var med det yttersta av fingernaglarna. Den skulle tas med tång, som barnmorskan sa. Nu är den igång i alla fall. Så nu kan du köra till jobbet med den här bilen igen. Nu är den klar.
Får du så fin en gång? Som en klocka. Ha det gott så länge. Så hörs vi snart igen. Hej då.